Dricks hade de inte råd med. Kände du inte igen dem? Nej. Erikssons. Visst, du var ju så ung. Välkommen till Taxi Borgrunda. Och hur var namnet? Och nej, ska ni åka till Skövde 19.30? Det ska vi ordna. Ja, 19.30. Det är uppfattat. Tack. Det var ju Borgrundas första skattesmittare. Det säger i alla fall Yngve, och Yngve han brukar ju ha rätt. Jamen, skulle ju bara se vad det står. Ja, men kan vi titta på det här istället? Bara hälsa. Jaha. Fint ställe det här. Men den här graven är upptagen. Erik. Christer. Är det vi som ska jobba ihop? Bära kister ihop? Jag är den nya begravningsentreprenören. Jaha. Kan du ta en bår i den där? I taxin? Vinden är så frisk och luften är så klar. Det vacklade en på bild. Ser du? Det är precis som jag ville ha. Kaffe? Ja, det är klart att lite kaffe kan man. Då sätter jag på. Vad vill du? Vattenplaning. Säkerhetsbältet funkar inte. Det bara flög iväg. Det var ett konstruktionsfel. Jag har inte frågat. Nej, jag vet det. Vänta! Jag ser ju ingenting här ju. Nej, jag märker det. Ja, men ta den själv då. Det är för helvete. Vänta, jag byter grepp. Där! Ta bort den! Jaha, ja. Hur kom ni in? Vad fan har du varit? Christer!
Vad kul att se dig. Och soffan tar du med dig, ser jag. Men gud, jag glömde fråga. Vad tycker du om mina nya stövlar? Klackarna för höga? Kjolen för kort? Tråkigt. Vi bestämde att jag skulle hämta möblerna klockan 11, eller hur? Bra! Flytta på dig. Ja, jag måste gå till bilen och städa ut. Kan jag få nycklarna sen? Ja, visst. Tack. Ska vi ta den här? Vad vill du? Du behöver inte vara rädd. Erik kommer snart tillbaka. Det är kanske jag som ska vara. Varför kom du hit? Märkligt. Yes, we have no bananas. We have no bananas today. Yes. Flytta då för fan!